God morgon internet. Ja, här står jag utanför mitt hotell. Eller min lilla lägenhet får jag väl kalla det. Och jag har nu packat på. Jag vet inte vad klockan är, men hon blev nog 9:30 i alla fall. Innan allting var på. Jag har ju stått på en sån här lite offentlig, eller vad man kallar det. En parkering här bakom hotellet. Och ja, det känns inte alltid så bra, men hojen har väl ändå stått bra tycker jag. Jag har haft skinket på den och det regnade ju igår. Och det var lite planen. Jag hade jobbedag igår. Och just för att det skulle bli böst och regnigt och så. Det skulle bli fint idag, fredag. Och då tänkte jag att då är det perfekt. Då sticker jag iväg. Så nu är jag på gång faktiskt. Och ja, ni ser väl själv på himlen här. Det kan väl inte bli mycket bättre än så här. Så nu ska jag faktiskt köra upp för berget här. Och ta mig till lite skidorter som ligger precis söder om Zermatt, Tobleroneberget i Schweiz. Jag är precis på andra sidan gränsen och där är inga vägar som går så att säga öst-västlig riktning närmare än vad jag är. Så att jag får helt enkelt köra norröver här och sen söderut igen och sen får jag vidare. Men det har jag ingen aning om just nu var jag ska, utan nu är det den här lilla utflykten på en liten timme som gäller. Och så har jag brett mig en riktigt god baguette med torkad italiensk skinka och lite ost och så som jag ska äta när jag kommer upp där uppe som blir min frukost. Så får vi se vad den här dagen har att erbjuda. Så nu ska jag smörja in mig med lite 50-faktor i ansiktet och sen så bär det iväg. Så då säger jag peace out och häng med. Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. Ja, det var här jag gick här om kvällen och tyckte det här var lite bommat, men nu är det liv och rörelse. Affären är öppen, men det huset har de inte börjat renovera sedan jag gick här sist. Ja, det var en som fick parkeringsböter. Trist. Jag är lite spänd faktiskt på den här lilla utflykten. Det ska bli rätt intressant. Visst är det pittoreskt här? Jag gillar Italien med det här lite, jag skulle vilja kalla det lite rough. Inte vad man säger på svenska, men ja, det är lite så. Det är inte så välputsat. Ja, ni kommer ju definitivt att se skillnaden när vi kommer till Österrike. Jag kommer ihåg när vi var i Italien sist och körde Stelviopasset och bodde på campingen där. Körde vi upp på toppen och sen man kör ner på andra sidan kan man välja att köra antingen söderut eller in i Italien. Och vi valde att köra in i Schweiz. Och så kommer man bara precis över gränsen. Och då är det blomlådor och det är putsat och där är inte ett hus som är ruffigt. I alla fall inte precis där vi kom. Det var så en djävulsk skillnad. Alltså man kan inte fatta det liksom. Det är som att komma in i ett annat land. Men hur som helst. What? Echo. Ja, det gällde nog inte mig. Så hur som helst så då så frågar vi sen Hans Jörg, vår bekant, när vi sen kommer till Schweiz.
så säger han, ja vi är själva förvånade. Vi tycker ju liksom att hur i hela friden kan det vara så här stor skillnad. Detta blev ni alltså inte, blev det riktigt rätt. Ja, där står du själv i din kedja. Ja, hej på dig, hunden. Eller? Det blir rätt. Chain up area. Jo då, det blir rätt. Man förväntar mig en mycket mindre väg. Faktiskt. Men det är klart, är det en skidort och folk ska kunna köra dit där på vintern så får det väl vara lite ordning på torpet. Ser ni vad jag säger? Mycket så. Lite där i horisonten. Jäklar vad häftigt med molnet så på tvären där. Ja. Det ska bli skoj. Den små orangea skåpen, de ska man passa upp med. Sånt som står där. Man vet inte om det funkar, men man kan nog ge sig fan på sösen på att när man precis kommer där och man kör för fort så är det en sån som är i drift. Jag är nu på 1100 meter ungefär och jag har 13 grader. Jag skulle kanske tagit den där lilla träningsoverallsjackan. Jag har haft den under ändå. Jag får ta på den sen. Det är lite kyligt. Det är lite alpkänsla här ju definitivt. Karaktäristiska berg eller vad man säger. Och så dessa var där hela tiden. Jag är uppe på 1500 meter. Och det är 11 grader. Nej, den bästa bilden fick jag kanske där nere innan molnen har hunnit samla sig. Jag tänkte det att det är kanske inte den perfekta vyn, men jag passar på för man vet aldrig hur det ser ut när man väl kommer dit. Men bara den här upplevelsen är ju fantastisk. Svänger runt här. 11 grader, ja. Ja, vägen upp här är ju bitvis ganska sönderfrusen och lite läskig med rätt mycket spår och grejer. Så tar det lite nät. Rätt stora sjok som liksom fattas. Men de grejer överallt. Skulle nog behöva ta ett riktigt nappatag över kanske en lite längre sträcka. Visst är det häftigt? Jag är nu uppe på 1800 meter och jag har 8 grader. Ja, man ser vad det blir kallt här. Men det får vara värt det. Hoppas att molnen skingrar sig lite. När jag tar en fika eller någonting. Och fortfarande 1,6 kilometer köra. Och jag är på 2000 meter höjd nu. Måste vara häftig skidåkning. En
krispig vinterdag. Ja, sån här vyer kan man väl leva med, va? Jag tycker det är underbart. Man stannar till lite och njuta lite av utsikten. Så kör man igen. Ja, det kommer lite sådana småglipor då och då. Där det tunnar ut. Men det fyller snabbt på igen. Undrar om det var en lavin som gick. Eller någonting från glaciären. Eller om det var åska. Och det mullrar till helt plötsligt där uppe. Tänkte vad hela friden är det. Då så går jag en liten bit upp här. Hoppas att vi ska se lite glipor i molnen vid några tillfällen. Jag har ju parkerat, vad ska jag uttrycka det? De flesta skulle kanske säga det lite olämpligt ifall här kommer någon. Men det gör jag väl inte. Jag säger precis det gör. Jäklar vad brant det var. Det går rätt upp. Här är så häftigt. Faktiskt. Jag lyckades ju ta mig faktiskt upp så långt man kan. Det skulle väl vara där borta då i så fall. Till den lilla gården där. Men jag får nog vara nöjd med detta. On top of the village. Och så vattenfall och... Ja. En häftig dal. Luktar vinter. Ja, det är synd. Det är jävligt synd att de är där. Men toppen är där borta. Och det är precis i blått, precis sidan om. Står liksom stilla. Ja, nu ska jag äta macka. Kolla, en baguette. Det ska bli gott. En liten parksoffa, här kunde ju också varit ju. Man får inte begära allt för mycket.
ser inte så mycket ut för världen, men det är 15% slutning här. Så det är rätt rakt i kameran. Är det inte? Luktar kussa. Och lite sommar, vår, varmt sådär. Precis lagom mycket trafik också. Trots det är fredag. Det kommer säkert att tätna framåt kvällningen. Häftiga dalar. Helt platt här nere och så berg som bara sticker rätt och grönt och ja, det är coolt. Jag njuter av resan så mycket det överhuvudtaget går. Nu börjar det ju liksom började gå på den andra halvan om vi säger så. Och det är klart att då börjar man känna lite, nu ska jag hinna med det och det och det och det. Men det, ja, det gäller också att njuta när man är iväg. Faktiskt. Ja, bara precis vara och uppleva saker och titta och känna in atmosfären. Och det är lätt att glömma. Här är det spännande här framme. Vad är det för något? Är det borg? Ibland när man ser sån här miljöljus så tänker man fan också. Men ofta är det väldigt bra för det var det lite oturligt här för det blir grönt. Annars så piper jag före hela gänget. Ställer mig allra först så har man vägen för sig själv en liten stund. Det ser ju spännande ut här uppe. Ser nästan ut som någonting med vatten där ju. Är det ett gammalt kraftverk? Det ser för gammalt ut för det. Nu är det en gångtunnel. Ja, det är kanske en sån här bergbana upp där, ja. Ja, det var häftigt. Det är det som är roligt i de här länderna, att det är ju en hel del gamla grejer. Forte di Bard får lägga på minnet. Forte di Bard. Och så heter orten Bard, ja. Fortet i Bard. Ja, det kunde ju till och med jag begripa. Fortet i Bard. Så tycker man att det kunde varit 70, men det är bara 50. Jävligt lätt att gäsa. Ja, här vill man ju hålla 90. Eller? Här gör jag ett litet italienskt stopp med en italiensk glass och en liten sån duckekaffe. Kört lite här, lite trådiga vägar faktiskt. Varit ganska mycket plattland. Det blivit rätt så varmt och händer inte så där jävla mycket. Vägarna är ritade med linjal. Det är rätt trist faktiskt. Så jag ska titta lite på kartan nu och se om jag kan hitta något lite mer spännande. Men jag är på väg till Lake Como, så
ja, det är väl bara så att här är lite plattland här emellan. Det får man ta. Ja, killarna här de var inte så engelskspråkiga, men de var väldigt imponerade av min tur. Så det var väl lite roligt att prata med dem en stund. Nu bär det av igen. Det är alltid rätt skoj när man stannar sådär och folk kommer fram och frågar var man kommer ifrån och var man har kört och hur långt man har kört och var man har varit och var man ska och speciellt gubbar som inte kan ett skit engelska. De ska prata mest. Det kom en farbror med, han hade ju bara en tand i munnen och ja, han skulle snacka. Han fick försöka förklara lite fint att jag förstår inte italienska. Men ja, det hindrar inte honom från att snacka på. Så till slut så fick damen i kaffebaren där säga till honom att nej, men han fattar inte engelska, lägg ner. Eller han fattar inte italienska, lägg ner. Men nej då. Jag gick ut och skulle börja packa på och så puttade igen en massa frågor. Ja, det är lite skoj. Sen kom det 2 MC-killar. De var inte heller så engelskspråkiga, men de kunde ju lite grann i alla fall. Jag ville tvunget säga hur långt jag hade kört. Och jag har kört faktiskt nästan exakt 600 mil så här långt. 598,1. Det är rätt nära 600 mil. Jag stannade för en liten kaffe och en gelata. Jag tyckte det var läge för det helt enkelt. En liten stopp. Det var rätt gott. Dessutom väldigt god glass. Så ja, det kändes härligt. Har väl 8,5 mil till Lake Como, ska jag säga. Titta på väderleksrapporten. Rätt mycket regn uppåt Schweiz-trakten där. Så jag ska nog hålla mig här nere i Italien och köra. Kanske titta bort mot Dolomiterna eller någonting, jag får se. Istället för att det är inte läge att köra upp där, ser jag. Och det är liksom inte bara några droppar, utan det är sådär 15 millimeter och svart hela dagen. Så det är väl lite rätligt. Jag hade faktiskt velat kört Stelvio en gång till. Eller de traktorna där. Jag hade velat komma söderifrån och köra den södra stigningen mot norr. För den regnade sist. Men ja, så är det bara. Det finns ju kvar. Det fina. Så jag ska nog hitta good stuff. Ja, jag körde ner på den här lilla återvändsgatan och hoppades på precis det här faktiskt. Precis det här hoppades jag på att jag skulle få se.
Och att jag skulle ha lite tur så det gick att komma lite ner till vattnet. För det var ju det var inte helt det lättaste. Ja, detta är alltså Lake Como. Och här kan man nog bli lite våt också till och med. Oops. Och så ser här ut. Oj, oj, oj. Ja, nu fattas det ju bara att ägaren av huset här till höger, han ska backa ut. Och så ska han stressa mig och skälla på italienska. Men det får man ta. Sådana risker får man ta om man ska komma till sådana här ställen. Kom en kille på en liten Vespa. Piaggio. Hello. Oh. Looks lovely. Eh? It looks lovely. Hi. Is it renovated? Yeah. Yeah. Yes. By me. Yeah. How many horsepower do you have? Got 130 cc. 130, yeah. Is about Little 10 bit horsepower. 10? 9, 10 10, horsepower. Looks good. Eh? And you did the paint job? Yeah. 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 So what's your name? Luca. Luca? Luca. Uka or? Luca. Luca, yeah, Luca. My name is Richard. Good. Den långa omvägen hem